biblioteket. Hur bra är biblioteket? Alltså, vad söker du på biblioteket? Ja, det är ju mest tidskrifter, musik och ja, lite tystnad. Lagom tystnad. Men nu, då kan du ju inte uppleva, eller uppleva den tystnad som nej, var det är 20 svårare. År sedan. Nej, det är omöjligt. Idag pratas det ju alldeles för högt och värst. Okej, pratar det ju vi alla. Man kan ju dämpa sig lite. Men det finns ju de som pratar i mobiler. Och de låter över hela området. Jag vet ju vilka affärer, vad han håller på med, eller hon eller han sysslar med. Och det är inte meningen. Varför ska jag lyssna på det? Jag kan inte slänga ting i örat. Det är bättre att personen går ut i så fall. Och ingen säger ifrån. Inte ens personalen. Då är det jobbigt. Den typen av tystnad tycker jag spårat ut. Det är liksom ingen respekt för att hålla dämpad ton. Utan det, den drar iväg igen upp till höga nivåer. Idag hörde jag ju någon utländsk person skrek och gapade i sin telefon och jag vet inte. Då satt jag på andra sidan. Det är ju ganska jobbigt då. Då tänkte man så, vad fan sackar han? Kan han inte gå ut och prata? Ja, men det går ju inte att koncentrera sig när man sitter, man vill sitta och läsa en tidskrift. Ja, då, det blir svårt. Eller en bok. Ja, det kommer inte funka. Nej, det funkar ju inte. Det är det jag har sagt. Därför tycker jag att de kan fixa små ljuddämpande båser. Men då måste man lägga fram ett sånt förslag. Och jag är lite lat i dagsläget så jag kan inte göra det. Nej, men jag menar, det är väl inget fel att det har blivit en mötesplats? Jag håller med. Jag tycker det är bra med mötesplats. Va? Men biblioteket som idag egentligen är ju för litet för det. Den skulle behöva kanske en yta till. Där du har en halva för tyst läsning, vad du vill, studier. Den andra kunde man ha lite babbelhörna. Den ska också i princip vara ljudlös. Man kan stänga dörren där. Förstår jag tänker? Och sen så har man då liksom de som vill mötas och prata väldigt mycket. Så de kan sitta där inne. Men då krävs det större ytor. Alltså det räcker inte med det vi har. Eller så måste man avskärma det på något vis så att det blir liksom tystare för alla andra. Annars är idén är väl bra, men ja, men som jag ser det så den biten när det gäller den grejen, då är bibban väldigt dålig. Då får den bara en 4 på den punkten. Det är lite för hugget. Men ser man det i andra perspektiv, det här med tillgång och så, då är det bättre. Du kan låna skivor och sånt där och det är lite öppnare. Ja, det öppnar en för det ju. Men tyvärr så är det inte alltid det funkar så bra. Det är för litet här. Det skulle behövas ungefär lika stor yta till. Men den ytan skulle då vara mer avsedd för att ha större möten och sånt. Och vissa tider. Och de tider de inte har. Då kan man ju sitta där uppe. De som vill sitta där uppe har babbelhörna. Medan de här nere skulle kunna ha lite sätta tystare. Sätta upp babbelhörnan. Ja, varför inte kalla det för babbelhörnan? Det är ljudisolerat rum. Då kan du ha egen kaffe. Ja, men det är babbelhörnan är ju inte riktigt en viss gruppmänniskor. Ja, alla kan väl gå upp där? Ja, absolut. Tanken är att det ska vara socialt. Vem som helst kan gå dit. Men ibland kan det ju vara så att de har möten eller något sånt, eller någon speciell grupp. Då kanske det bara är den gruppen. Och då sätter man ju upp en skylt att den är bokad en viss tid. Och sen efter det så får ju vem som helst naturligtvis sitta där och babbla vidare. Va? Om de tycker det är kul. Va? Eller vill ha sällskap. Medan den andra sidan då skulle kunna vara den tysta hörnan. Där ska det inte föras något samtal parter emellan, om de inte känner varandra förstås. Men kommer in någon tredje part och säger då att nu ska det vara tyst där, då är det tyst då, för de kanske ska plugga eller någonting. Och då får man acceptera det. Då har du liksom två vitt skilda rum. Och där uppe i babbelhörnan, om vi kan kalla det så, babbelrummet, den är då, som jag säger, där kan du ju ha kafé och allt det här. Men naturligtvis måste man ha lite koll på kaféet delen då, för det brukar ju spåra ur annars. Det blir lite för rörigt. Men i alla fall, då skulle det ju vara bättre. Och sen den övrigt, som den övriga bibeln, den blir som vanligt då. Man kan föra samtal under tysta förhållanden. Där ska mobilen inte, behöver inte vara avstängd, men den ska vara tystläge. Mm. Och det är ju också irriterande. Ja, det är också väldigt irriterande att höra en mobil. Va? Jag har ju alltid min på tystläge. Och det är ju för att inte störa. Och märker att det är något viktigt, då går jag undan eller går ut. Och det tycker jag de flesta borde ju förstå. Istället har de på sina äldre mobiler. När det ringer, det hörs jag med, ja, nästan upp till centrum härifrån. Och det är ju inte kul. Man blir ju störd utav sånt där. Men om de liksom, som ringer så tittar om det är någonting. Om de måste smsa eller någonting, det är väl okej. Det säger inte jag någonting, bara om de liksom inte förmade. Hallå, tjena, jaha, är du på sjukhuset? Ja, jag kommer. Jag vet, fan, då pratar ju så förbann som man bara, ja, det var ju kul att höra det där.
hur roligt det han finns. Han går ju inte dig. Nej, precis. Mig. Men det är störande. Ja, det är som krokernas festbord ungefär. Vi vill inte ha kroker på sparvhökens, eller vad säger på sparvarnas område. Ja, nu håller vi oss till biblioteket. Ja, men det är ju annars kommer det bli fågelskådning här. Nej. Dit har vi inte kommit dit. Nej, men hörru, det här, är det någonting, saknar du någonting på biblioteket? Ja, TV. Ja, faktiskt. Det skulle inte vara TV-hörna. Ja, TV-hörna. Alla har inte TV. Nej, men alltså det är... Ja. Men de täcker ju ganska mycket här. Du har ju dagstidningar. Ja, de flesta dagstidningar. Fint, och sen har du ju mycket, som jag tycker det är lite tråkigt. De har ju inte så mycket tidskrifter. Det är begränsade tidskrifter. Jag menar, förr så hade vi tidskrifter som var mycket bilar och hemmabyggda motorcyklar och så. Det är väldigt lite. Och likadant, okej, det finns några bra tider, men resten det är ju jävla rappenbalja. Vilken babblande, vem fan bryr sig om sådana tider? Himpa Hampa eller vad fan det står på dem. Eller sådana här jävla Tim och Tomp och ingen, vad fan, kärringtidningar, det är ingen som bryr sig. Ja, det är ju löjligt. Fan, jag ser ju själv om det tidningar står. Det där var lite angrepp på den feministiska biten. Nej, men det var inte med feminism att göra. Men jag tittar på kärringtidning som ingen jävel tittar i. Den rör sig ju inte tidningen ens en gång. Men så tittar du på andra tidningar. Det kan vara Bygghem, PC, Hi-Fi kanske och sådana här, de är ju slitlande tidningarna. Och så kommer det till de här alla möjliga konstiga tanttidningar. Men du var fin i mun nu då. Ja, måste vara du lite var tanttidningar. Ja, men alltså de är lite mesiga. Nej, men alltså vem bryr sig om sånt? Lär dig sticka din nya tröja, vårtröja. Ja, typ ungefär. Mm. Det är inte så, alltså, det räcker med en sån. Man behöver inte ha 10 sådana. Ta bara på bromstersidan. Alltså jag är ju lite mer trädgårdsintresserad. Vad finns det kanske 3, 4, 5 olika, 3 i alla fall, trädgårdsintresse? Mm. Ja, där finns det ju mera urval. Och det är ju bra, men ändå. Det är inte alla som är intresserade av det. Så du förstår ju liksom, det blir går nästan... Går ner 30 kilo på 2 dagar? Ja, eller är det så? Ja, det vet jag inte. Då ska du fan tömma plånboken. Då kanske du kan lyckas.